Om vi då har den rena funktionella akronymen till funktionell beteendeanalys, SORK, där S var situation, O organism, R reaktion i form av beteende och K konsekvenser på kort sikt och lång sikt. Och så verkar det så enkelt, men det är ju någonting som inte är enkelt. Om vi tittar på det här O och jag sa det här rika inre livet som triggas av olika stimuli och situationer. Och vad är det då som går igång i O? Jo, det är tankar. Och de är ju då automatiska, och det är viktigt att skilja automatiska tankar från analys. Alltså att jag verkligen har tagit ställning och använder mitt tänkande till att kartlägga en situation som vi ska göra nu. Utan de automatiska tankarna som kommer i olika situationer, de är ju triggade. De är inte sanna eller användbara i alla lägen. Och de handlar ofta om just det här att kartlägga hoten eller hur man kan få lättnad. Så att man tränar på, för att kunna göra medvetna val så behöver jag först bli medveten om vad det är som har triggats. Vad har gått igång? Vad är det för tankar? Och då är ju temana ofta åh nej. Varför just jag? Eller orkar inte. Det går inte. Eller så här regler, man måste ju. Eller den andra är dum. Eller varför, ja, ni ser, det här är det som kommer per automatik. Och det är återigen inte det här om de är rätt eller fel, bra eller dåliga, utan de går igång. Se de här tankarna som hjärnans fisar. Vi kan inte bestämma att det inte ska bli fisar i tarmen, och det är precis likadant med automatiska tankar. Vi kan inte bestämma att det inte ska komma. Och så har vi känslor. Så organismen inbegriper både tankar och känslor, och där är det bra att träna på att lägga märke till vad som har gått igång i mig. Har jag blivit arg? Är jag ledsen? Har jag blivit skamsen? Känner jag att det är fel på mig? Eller har jag gjort fel? Kan det vara skuld som går igång? Ibland är det förvåning. Och det är ju en grundkänsla som ska ge plats för att läsa av just situationen. Nu blir jag förvånad. Vad hände? Och då stannar organismen upp för att släppa in så mycket stimuli som möjligt för att vi ska kunna göra en värdering av situationen. Så förvåning är en öppningskänsla, kan man säga. Alltså använd om ni blir förvånade. Vad är det här för situation egentligen? Sen är det ju det här med äckel eller avsky. Och det är viktigt att veta att det finns med som grundkänsla, för att många utav oss när vi pratar om att vi är stressade i olika situationer så får vi yrsel och illamående. Och det kan vara en känsla också av äckel att jag är pressad. Och då är det viktigt med den tredje biten som går igång, det autonoma nervsystemet. Och det är oftast då i situationer som triggar att det är sympaticus på slag. Och det aktiverar ju. Det vill säga kroppen energiaktiverar för att man ska kunna göra ett beteende. Så i kartläggandet av situationer, dels då att lägga märke till vad är det för situation. Ska jag rita en pil som går dit. Vad är det för situation? Men också att lägga märke till vad har triggats i mig. Så att jag kan veta om vad jag har igång för att sen kunna göra val. Agera. Och om jag inte tränar upp att lägga märke till saker och är medveten, och också det här med att det är okej att det har gått igång. Det är okej att det har gått igång. Så kommer jag gå på impuls för att få lättnad eller undvika det här som känns hotande. Om jag är rädd. Jag sa att det är en huvudkänsla, och det är
så viktigt att veta om att hjärnan letar ju hot hela tiden. Och vi lever i ett sammanhang som har så få yttre hot. Så att det är lätt att man blir hotad av sitt rika inre liv. Att nu känner jag en känsla och så blir jag hotad av att känna känslan. Istället för att nu har jag den här känslan och vad ska jag göra? Så att det här okejet är att istället för att jag ska bli av med att det har gått igång, nu har det gått igång och hur vill jag agera?